Ja, då så ska vi ta och köra sammanfattningen av grundskolans matematik del 4. Och nu kommer jag prata om först en cirkels area och sen kommer jag gå in lite på volymen på några figurer. Och cirkelns area skrivs så här, räknar man ut den. Pi gånger radien. Omkretsen räknar man ut genom att ta pi gånger diametern. Och nu undrar du, vad är radie och vad är diameter? Jag tror nog att du kan det om du funderar lite. Jag ritar en cirkel på fri hand. Ni ritar bättre än vad jag gör. Mittpunkten på cirkeln är där. Radien är denna sträckan. Det är radien här. Radien. Diametern går genom hela. Det är diametern. Så diametern är dubbelt så lång som radien kan man säga. Och pi. Pi brukar vi räkna med ungefär, det är ett bestämt tal, 3,14. Ibland brukar vi avrunda det till 3 till och med centimeter. Så det måste du veta. Radien är halva diametern. Om vi räknar på den gång då. Om vi har en cirkel här. Så här. Och sen så har den diametern 6 centimeter här. Hur lång är omkretsen då? O förkortar vi omkrets med. Ja, då vet vi ju omkretsen på en cirkel räknar man ju ut på detta sättet. Pi gånger diametern. Pi är alltid, vi räknar på 3 cm för att göra det enkelt nu. 3 gånger 6. För diametern var 6 och omkretsen var ju pi gånger diametern. Och det är 18 cm. Arean. Ja, arean var ju den här formen. Pi gånger radien. Pi vet vi det är 3. Radien är ju då hälften av 6 eftersom diametern var 6. Så den är ju 3 gånger 3. Radien är 3 och då, det ska ju vara 2 radier där. Och 3 gånger 3 9 gånger 3 är 27 kvadratcentimeter. Okej. Nu så ska vi räkna lite volym. Volym här. Och då är det ju min ritning är ju lite sådär. Ni ritar bättre än vad jag gör. Först har vi den här som ni kan tänka er en tärning. Och en tärning har ju alla sidor lika långa, va? Så här någonting. Och så säger jag att den är 2 centimeter överallt. Då är ju alla sidor lika långa här. Den här heter ju kub. Det är det geometriska namnet på den här figuren. Och då är alla sidor 2 centimeter. Och volymen räknar man ut genom att ta bottenarean gånger höjden. Den här måste du komma ihåg när du ska räkna på volym. Bottenarean, alltså det är ju precis som det låter, arean på botten här. Och här måste du se, hur ser den här figuren ut i botten? Ja, den ser ut så här i botten. Det är ju en kvadrat i botten. Och alla sidorna var 2. Eller hur? Så hur räknar vi ut bottenarean, alltså arean på den där? Jo, 2 gånger 2 som är 4 centimeter. Höjden. Höjden i den här är ju, alla sidorna var ju 2 centimeter, så höjden är ju 2. Det vill säga volymen räknar vi ut då genom stora B som står för bottenarea. Och det är ju samma sak som med 4, där vi har räknat ut där. 4 gånger höjden. Och höjden är samma sak som en 2. 4 gånger 2 är 8 kubikcentimeter nu. För nu är det ju hur mycket
mycket någonting, alltså om vi fyller på en mjölkpaket till exempel, hur mycket går det i den? Sen så har vi var ju inne på del 3, var vi inne på en sån här. Kommer du ihåg nu? En rektangel. Som sagt var, ni ritar ju med linjal och blir lite snyggare. Nu säger vi att det är meter här då. Och då tar vi den till 2 och den 4. Och då måste du se den här figuren framför dig nu. 4 meter är den långa och 2 meter är höjden där. Och om vi tar ur den här bottenplattan, hur ser den ut då i en träblock? Jo, det ser ut så här. Så har vi att den var ju 2 och den var 4. Hur räknar vi ut bottenarean då? Arean på den här. Jo, 4 gånger 2. Det kommer du ihåg från del 3. Och det blir ju 8 kvadratmeter. Kvadratmeter menas med den där lilla 2:an. Det är kvadrat som man alltid skriver på area. Höjden, vet vi den? Ja, det vet vi. Det står ju 2 meter där. 2. Och då kan vi räkna ut volymen, för det har vi ju här. Hur vi räknar ut den? B är ju precis samma sak som en 8 i detta fallet. Gånger höjden som är 2. 8 gånger 2 är 16 kubikmeter. Kubik är ju den där 3:an. Det där var kvadrat och det är kubik. Sen så ska vi ta en cylinder också. Cylinder som en Coca-Cola-burk. Och då vet vi att diametern är 4 och höjden är 6 där. Och detta är centimeter säger vi. Ja, då använder vi denna som vi har pratat om, som det är jätteviktigt att du kommer ihåg när det är volym. Bottenarean gånger höjden. Då räknar vi ut bottenarean först. Och hur ser den figuren ut? Jo, det ser du att det är en cirkel så här. Och så har vi en 4 i mitten där som är diametern. Och bottenarean på en cirkel, då räknade vi ut det. Jo, det hade vi här. Då är det pi gånger radien. Här, då ska vi se. Då räknar vi på 3 gånger. Radien är ju 2 då eftersom diametern är 4. 3 gånger 2 är 6 gånger 2 är 12 kvadratcentimeter. Och höjden har vi, den står ju där, 6 centimeter. Och vad blir då volymen? Jo, volymen blir ju då B, samma sak som 12 gånger höjden som är samma sak som en 6. Och 12 gånger 6 är 60 plus 12 brukar jag tänka. Och det är 72 kubikcentimeter. Där har du de 3 kropparna behöver du verkligen kunna för att klara högstadiets matematik. Alltså kub, rätblock och triangel. Det har jag inte skrivit här. En rätblock är detta. Och detta var en cylinder. De behöver du kunna. Och då måste du alltid kunna se botten på den här figuren och räkna ut arean på den. Sen gånger du med höjden. Okej. Om det är så att det kommer någon kropp där det är spetsigt, till exempel en kon som ser ut så här, tänk gympan. Kon som är spetsig där uppe, om du tar där uppe på spetsen så gör det ont på fingret. Eller en pyramid. Hur man nu ritar en pyramid.
En pyramid så här. Den är också spetsig, då gör det ont där uppe. Och då måste du också dela med 3. Då räknar man ut volymen genom att ta precis på samma sätt bottenarean gånger höjden, men dela på 3. Och dela på 3 måste du göra för om du jämför till exempel den här kon heter denna, med en cylinder och du lämnar 3:an, då räknar du på en cylinder. Men den här konen är ju väldigt mycket mindre, så därför är det alltid delat på 3. Det gäller likadant på pyramiden här. Okej. Nu så tror jag att du klarar det här och kan räkna på. Tack så mycket. Hej!